Hjärtligt välkomna med hit till Axel i Karis. Och i år har vi ju Axeldagen så här på distans, live. Normalt brukar vi ju träffa er fysiskt, men i år är det som sagt en livestream. Och det är super roligt att ni är med. Målsättningen med den här dagen är ju den att ni ska få en liten bild över vad Axel är, var man kan studera och vad man kan studera. Jag är Simon Sido och jag ska försöka leda er genom det här på något form av vettigt sätt och vi får se hur det lyckas. En viktig sak som jag vill säga direkt här i början, så det är det att om ni vill skicka in frågor till oss här i studion som vi kan besvara direkt, så är det bara att gå in på axel.fi/axeldagen och där finns ett sådant frågeformulär var det bara är att skriva frågor och så får vi in dem till studion och så kan vi besvara de där frågorna. Så ta och gör det, vi ser jättegärna att ni skickar in frågor. Bra! Då tar vi och går vidare till första intervju, för jag har ju förstått att Axel är en praktisk skola. Vad säger ni, kockstuderande Lina och Hanna, stämmer det här? Jo, det stämmer nog ganska så långt. Det stämmer att det är en praktisk skola. Är det liksom, jag tänker om man är kockstuderande, så var någonstans är det som man jobbar? Vi är mest i köket och jobbar. Ja. Så om man tycker om praktiska övningar så är det hit du vill komma. Ja. Är det... Jag har ju förstås gjort mat hemma, fast det kan vara svårt att tro, men ändå, det har jag. Och jag har inte sett på det sättet liksom sån här större kök och så. Kan ni berätta lite om hur det är att jobba i en restaurang? Det är mycket folk och liksom, det är högt tempo och mycket folk och ja. Det är nog, ja. Jag har förstått att det är så att ni har också något lite speciellt projekt här på gång, vad ni serverar. Eller jag har möjlighet att komma hit och äta till och med som en helt vanlig kund. Det kallas kvällsöppet, men vi har dött om det till dagsöppet nu när det har varit corona, så har vi det mellan 1 och 3. Och det, där övar vi på att servera till kunder som kommer in och äter. Och laga mat i köket som man gör i vanlig restaurang. Ja, var det spännande att servera första gången? Ja, men det är jätteroligt. Kundservice är en stor del av kockyrket också. Så... Men jag tycker att det var roligt och många andra tyckte att det var cool också. Ja, jag tänker, ni studerar ju till frisörer, Edith och Rebecca. Mm-hmm. Och där är det kanske lite samma sak, att man har mycket med kunder att göra. Jo, det är det. Ja, var det så från början helt att ni började direkt klippa? Vi började först på riktigt bara dockor, öva på dem. Efter det så började vi ta lite igång en kunder. Och nu på 3D-klassen så... har vi bara kunder. Riktigt fullt. Ja. Har det kommit några sådana situationer när ni har klippt någon i öra eller något liknande? Nej. En gång hade det nog hänt att jag klippt lite i öra, men att det var det något hemskt. Nej. Det var bara sådär att sånt hände. Ja, det är ju det. Men det är säkert ganska bra att få uppleva sådana saker också när man tänker att man ska gå vidare. Ja, då måste man kunna hantera sådana situationer också när det går fel. Precis. Är det bara sådana här studier? Praktiska, att öva liksom det här praktiska, eller har ni några vanliga ämnen? Sen har vi ju förstås också vanliga ämnen som kallas gemensamma ämnen som vi har, som vilken annan klass som helst har. Ja, vad är det för ämnen? Matematik, finska, modersmål, engelska. Sådana som är viktiga, oberoende vad man ska göra här i livet. Är det så att man har dem helt hela tiden eller? Ungefär några månader i året. Precis. Och vi har det som olika block. Ja. Är det så att känns det som att det skulle vara mer eller mindre, eller hur upplever ni det? Mer det här praktiska eller? Kanske lite mer praktiska, men nu är det ju en stor del ändå det där gemensamma ämnena. Mm. Precis. Bra. Det är ju också så att jag faktiskt själv har fått ha äran att vara här i Karis och pröva på de här olika utbildningarna. Och vi ska gå och ta en titt lite på att hur det såg ut när jag bekantade mig med Karis. Känner du dig trött på skolan? Är hissan så tråkig att man nästan kunde dö? Är du osäker på din framtid? Du kanske inte vet vad du vill bli när du blir stor? Oberoende om du svarar ja eller nej på någon av de här frågorna behöver du inte vara orolig. Vi har lösningen för dig. Axel. I Axel får du skruva på de snyggaste bilarna. Aldrig mer behöver du fundera på om oljefiltret ska sitta fram eller bak. Så gör som hjulet och häng på Axel.
Och om inte det här vore nog så erbjuder även Axel dig möjligheten att bli en del av ett sammansvetsat gäng med många skratt i bagaget. Här på Axel är det raka rör som gäller. Varför inte som VVS-montör? Är det här allt? Nej, det finns mera! Förutom att kanske ha stans bästa kaffe kan Axel även stoltsera med att ge dig de bästa frisyrerna. Vi serverar den godaste maten och slår de rakaste spikarna. Eller varför inte quickscopa in den här fantastiska utbildningen där man går från noob till elit på nolltid? Ja, du kommer att bemästra tangentbordet lika väl som Rembrandt hanterade sina penslar. På Axel är du helt unik, precis som alla andra. Allt detta låter väl för bra för att vara sant? Men nej, nej, nej. Ser du, det blir bara bättre. För dig som vill ge något tillbaka och som vill hjälpa människor, tänker jag kanske närvårdare. Här säger vi härvårdare. Det är ju trots allt här som allting börjar. När du har kommit till Axel, ja, då har du kommit hem. Gnutta reklam också med i den här inserten. Nåjo, hörni, för övrigt kan man också studera i Karis till... Jep, det där är det som man kan studera till i Karis. Det är ju också så säkert att ni sitter där och funderar på att vad skulle vara det, hur ska jag komma hit till skolan? Vem är det som tar hand om mig när jag kommer på plats? Och jag kan ju berätta att det är så att vi faktiskt har sådana här personer som är här på plats och de kallas för examenshandledare. Från början när ni går in genom dörren hela vägen tills ni blir utexaminerade. Och här i Karis har vi lite flera olika examenshandledare och de kommer här. Yes, då är vi här i soffan och med mig har jag Robin, examenshandledare Emilia och Robin. Bra, superroligt att ni är här med mig i soffan idag. Och om jag funderar här lite mer på att vad man kan studera här i Karis, så har jag förstått Robin att du studerar till merkonom. Det stämmer. Yes. Är det så att man bara är här i skolan när man studerar de här ämnena? Nej, du är också... På praktik här. Ja. Var någonstans har du varit på praktik? Jag har varit i Sportia. Ja. Så har jag varit på Rasborgs flyttjänst. Ja. Hur var det att komma ut liksom så här i riktiga arbetslivet om vi säger på det sättet? Det kändes bra. Det var, man lärde sig mycket. Ja. Om jag tänker nu liksom att jag skulle sitta där hemma och fundera, eller i klassen vad man nu ser på den här livestreamen. Sitter där och funderar att hej, det här kanske är lite så här skrämmande, jag är lite nervös för över att hur jag ska hitta en sån här arbetsplats eller en praktikplats. Så hur gick det till för dig? Hur kände du inför det här? No, jag förberedde mig en del mentalt för att fara ut. Sökt platser, fick en plats och så förberedde mig för att jag får dit spänn. Precis. Är det här en sån sak, Emilia, som skolan också hjälper till med att man hittar de här platserna? Jo visst. Jo, det gör nog lärarna som handleder den här praktiken. Så hjälper till nog om man inte hittar en plats och kanske är lite nervös för att fråga om den här platsen. Så man får nog stöd och hjälp med det. Det låter ju helt super bra. Robin, du har ju en liten sån här annan
annan grej, om vi säger så, du studerar här samtidigt, förutom här på Axel, så också på en sån här sak som kallas YH-linjen, yrkeshögskolan Novia, i samband med de här två. Kan du berätta lite om det? Ja, no, vad heter jag gör båda skolorna samtidigt? Jag gör det som jag nu tredje året på VVS-linjen här, så har jag möjlighet då att gå också samtidigt och testa hur det känns till mig att gå, yrkeshögskola, att jag kan känna mig lite att hur det känns, och sen kan det är som ett urvalsprov som man gör i Novia då, som gör sen att jag sippar in till Novia sen om jag söker in sen, ifall jag får 30 studiepoäng härifrån. Att, precis. Man lär sig mycket där i Novia, att hur planeringsprocessen går. Att det är mycket matematik och allt möjligt, att man har lärt sig mycket dit. Ja, är det här en sån också, hur vanligt är det att man går på det här sättet, att man tar liksom två utbildningar samtidigt eller? No, det är inte så jättevanligt, men att det är något som alla studerande hos oss får kännedom om, och sen kan man då, om man är intresserad, göra det här liksom som en plan av studierna sen. Att, ja. Att fortsätta med yrkeshögskolestudier eller prova på yrkeshögskolestudier också bara. Ja, jag tycker det här låter ju otroligt att man kan välja liksom såna här många olika vägar här på Axel. Det funderar jag ännu på, att när man har varit på en sån här praktik, liksom, hur känner man efter det när man ska, om man tänker att man ska sen bege sig ut i arbetslivet, hur känner man efter det? Man liksom mera säker eller osäker? Man är mycket mer, man är självsäker, man får ut sen nästa gång. Ja, vad kan det bero på? Man har fått testa och pröva, vi har ganska lång praktik, vi har 8 veckors praktik. Så man fick ganska länge känna på den där kundkontakten hela tiden. Så man känner sig säker sen när man får nästa gång. Ja. Nej, men det här låter ju super bra. Vi ska gå vidare. Tack Robin Emilia. Och så tar vi och går vidare till Pargas. Ens val i livet påverkar ju vem man är. BMW eller Skoda, hamburgare eller linsgryta, fotboll eller ridning. Axel, vad är det här egentligen för skola? Axel, det låter som det skulle kunna vara en tuff skola. Samtidigt får man ju en känsla av att det kan vara en ganska rolig skola. Här finns ganska många yrken som man kan studera till som är ganska hot. Hur man än vrider och vänder så är det svårt att göra ett val. Är du trött på att inte veta hur den skola du ska söka till? Då har du kommit helt rätt. Axel är skolan för dig som vill vara tuff samtidigt som du har roligt.
Axel har tillfredsställt studeranden sedan 2008 och 3700 finlandssvenskar kan ju bara inte ha fel. Utbildningen är helt gratis och ser du inte resultat får du pengarna tillbaka. Här är varje dag en ny rolig utmaning tillsammans med dina klasskamrater. Vänner som du kommer ha med dig för livet. Så vad väntar du på? Lyft telefonen, posta in din anmälan eller skicka ett fax. Anmäl dig till utbildningen som kommer att förändra ditt liv imorgon, redan idag. När du har kommit till Axel, då vet du att du har hittat hem. Yes, som ni märker så blir man lycklig när man studerar i Pargas också. För övrigt kan man också studera följande yrken i Pargas. Det kan man studera till i Pargas. Bra, med mig har jag nu examenshandledare Johanna och frisörstuderande Juni. Hjärtligt välkomna hit till studion. Tack. Hör ni, jag funderar på det här Juni, att om jag till exempel som 15-åring ska börja välja. Mm. Det är svåra val när man ska välja vad man studerar. Och är det så att man måste träffa rätt direkt första gången? Nej, man behöver inte träffa rätt första gången. Att, själv så jag valde att gå ganska långt. Vad heter det i min stora systers spår och det visade sen att vara, vad heter det, fel alternativ för mig och jag blev inte liksom, jag var inte nöjd med den utbildningen och så bestämde jag att byta, vad heter det, till frissa istället. Ja, hur märkte du liksom att det var fel utbildning? Ja, helt sagt mådde inte bra av den, att jag, ja. Ja, ja. Det var, du märkte att det inte var? Ja, jag märkte att det var inte min grej. Yes. Hur är det här Johanna, är det här en vanlig sak som händer när man kommer in till en ny skola? Mm, jo, alltid känner man sig säkert osäker i början och flera är det nog som kanske väljer linje utgående från vad kompisarna har valt eller vad syskon har valt och så här, så det är nog helt normalt att det händer och som tur så finns det möjligheter att byta. Upplever du Juni att du liksom hade möjlighet eller kan du berätta att vad var de här tillvägagångssätten som, ja, no, när du märkte att det? Själv får jag via Axels sida bara och sökte en utbildning och då slapp jag tala med en handledare då som ännu handledare mig i mina studier och se till att jag blir färdig. Precis, och det var alltså på Axel som du också märkte först att det var så att det här, den här ena, jo, yrket inte passade dig. Jo. Och så hittade du sen ett nytt yrke som du kunde gå och kolla. Är det här en sån sak som man jobbar aktivt med inom skolan, att man ska hjälpa till på det här sättet? Mm. Ja, det är nog så som vi examenshandledare jobbar, att vi handleder våra studerande till att de trivs i sina studier och mår bra med sina studier. Att inte man ska behöva vara på någon linje som inte man trivs på. Och så försöker vi hjälpas åt att hitta det som passar, att man har nytta av sin yrkesutbildning. Precis. Är det så att samarbetar ni över, jag tänker nu liksom, vi har varit sitkaris och vi är i Pargas, samarbetar ni också liksom mellan de här olika? Jättemycket. Jättemycket. Ja. Precis. Hur är det då till exempel om jag från Karis skulle vilja komma till Pargas? Finns det några möjligheter? Kan jag menar det är ganska långa resor eventuellt kan vara. Mm. Finns det några möjligheter att bo eller? Jo, internaten som skolan har så har, vad heter det nu, alla skolans studerande möjlighet att bo på. Att om man till exempel avlägger en praktik på en annan orten där man studerar så kan man komma och bo på det internatet som finns på den orten som man studerar just då, den examensdelen eller gör den praktiken på som man är på. Precis. Har du Juni bott på internat eller är det? Nej, jag har som du fått vara här i närheten. Ja. Är det så att de här internaten alltså det är någon form av lägenheter? Ja, man delar rum då, det är två personers rum för det mesta och då har man någon annan som man delar ett rum med och så finns det oftast ett litet gemensamt vardagsrum och kök och sånt här. Och om man kommer på prao till exempel så då får man också, när man är på prao, testa på att bo på de här internaten. Där finns internatsövervakare på kvällen som ser till att man har någon slags underhållning och sysselsättning. Så finns en vuxen där som man kan prata med och så. Precis, alltså till exempel nu om jag sitter där och funderar på att hej, att nu ska jag vilja komma på prao till Axel. Så det här är alltså möjligt? Ja,
Då kan man komma och testa. Att från högstadiet har man ju oftast flera sådana här en veckas praon som man får fara och testa på en bransch. Men då kan man till exempel komma till Axel och testa på hur det är att studera på en eller flera olika linjer. Och helt vara som en vanlig Axel-studerande, delta i undervisningen och en vardag på Axel. Och man ansöker via axel.fi/prao. Fantastiskt. Som ni märker så finns det flera olika möjligheter som man kan välja emellan. Man får byta, man kan gå vidare. Med det sagt så ska vi också gå och titta på de här möjligheterna, hur det är att bo på de här internaterna. Axels internat. I Axel har vi internat på tre olika orter. I Raseborg, Pargas och Kivito. På varje internat finns det personal på plats kvällstid. På internatet bor man oftast två per rum och delar de allmänna utrymmena med de andra på internatet. På internaten ordnas det olika aktiviteter kvällstid, såsom till exempel innebandy, pingis och så kan man spela olika sällskapsspel. Aktiviteterna ordnas enligt önskemål och intresse. Precis, det där är om att bo på internaten och det kan vi ju nämna också att om man till exempel vill studera på Axel i Åbo så kan man bo på internat i Pargas. Det ligger där nära till hands och det är lätt att gå där över. På tal om Åbo så är det också dags nu att gå och titta på en lite sån här, vad ska vi säga, gråare reklamfilm om Åbo. Ett välkomna till Axel. Axel erbjuder yrkesutbildning på andra stadiet. Axel, när livet är en dans på rosor. Livet är en dans på rosor också i Åbo. Och där kan man studera följande yrken. Yes, det kan man alltså studera i Åbo. Nu har jag fått med mig hit till studion tre stycken turismstuderanden, Julia, Tove och Ida och examenshandledare Janna. Hjärtligt välkomna. Tack. Bra, känns det bra att vara här i studion? Jo. Ja. Ja, hörni, jag har ju fått som sagt
vara på Axel, alla de här olika ställena, pröva på det här. Jag måste säga att jag tycker att den här sammanhållningen och filisen har varit helt fantastisk. Hur är det här, märks det här när man studerar till exempel turism i Åbo? No, i Axel så har vi nog verkligen en bra gruppande och vi trivs alla. Ja, hur är det Tove, om man tänker så här, man kommer känner inte någon på klassen. Jag vet inte, hur är det här med er? Har ni känt varandra före ni? No, vi kände inte varandra före. Ja. Och no, när vi kom så att tutorerna tog emot oss och så hade vi sådana lite lekar tillsammans där vi fick lära känna varandra och det hjälpte nog faktiskt en hel del, ja. De där lekarna skulle jag säga. Ja, att man lite vågar ta det där steget, ja. Att man börjar hitta kompisar och sånt här. Är det våga här? Prata. Ja, våga prata, exakt. Ja. Hur är det här, upplever du det här på samma sätt, Ida, att det här var en sån sak som har gjort det lite lättare att börja studera kanske på ett helt nytt ställe? Ja, vi fick ganska mycket hjälp och sen att de gav den här pushen att man skulle bli social och tala med alla. Vi fick träffa också sjömännen och så blev man mer social. Precis. Det här, om man tänker mer på de här tutorerna, Julia, så är det här en sån sak som du upplever att du hade nytta av att ni hade de här tutorerna? Ja, när själv när jag kommer från Hangö så har jag haft alltid svårt med såna här bussar och sånt. Mm. Så jag fick nog mycket hjälp där och de visade mig var matkahålet och fint. Ja, så du vet hur man tittar nu på en busstidtabell. Ja, ja. Ja. Ja, det är sant. Det är bara de här långdistansbussarna som man kommer med från landet. Det stämmer. Hur är det, hjälpte de här tutorerna också med sådana saker? Jag tänker liksom klassrumschema, sådana saker som man kanske tar som självklara från sin gamla skola. No, ja, vi fick rundtur i skolan och där visade de alla klassrum och vårt gym som vi har där. Och ja, riktigt bra. Hur är det, om jag tänker, om jag har förstått rätt, så är det så att du också är intresserad, eller ni är väl alla intresserade, eller ska bli tutorer, stämmer det här? Ja, vi ska ta emot nästa årets sektor. Ja, det är säkert en rolig utmaning och inspirerande också så där, till den här normala studievardagen. Jo. Yes. Är det här någonting, förutom vi tänker den här tutorverksamheten, men är det här en sån sak som man också tänker på i Axel? Det här med sammanhållning, bra känsla för det man studerar, om vi säger så. Det är självklart att den där trivseln är ju superviktig. Mm. Så att tillsammans med förstås tutorerna, med studerandevårdsteamet också, så jobbar vi mycket kring det här med trivsel och trygghet och gemenskap. Sådana här som flickorna nämnde här, bekantningsdagar och det där, olika evenemang under året och sådär som vi ordnar tillsammans. Så förutom studier så är det också annat förstås vi pysslar med. Ja, ja. Nej, men det låter ju fantastiskt. Tusen tack för att ni har varit med. Nu ska vi gå vidare. Nämligen det är så att till exempel en sån här som jag, som vill komma bort från mitt betonghelvete ibland, bort ut på landet. För mig kan ett sånt ställe som Brusaby vara bra. Nu går vi vidare.
Jo, nu tar vi på till timmen klockan 7. Klockan 7, perfekt. Vi brukar stiga upp där kring 2 tider. Ja, alltså på morgon klockan 7. På morgon? Ja. Klockan 7. Ja. Oho. Eneli. Axel, din skola, både morgon och kväll. Man får ju nog sova lite längre också där på stallet, bara så att ni vet. Dessutom kan jag nämna att inga djur har skadats under inspelningarna. Bra. Annat som man kan studera vid Brusaby är... Det kan du studera vid Brusaby. Nåja, nu har jag fått med mig i soffan här examenshandledare Ida och djurstuderande Ida och sen en sakkunnig inom internationella frågor, Tanja. Ja. Hjärtligt välkomna. Det var överlägset den svåraste presentationen hittills. Bra, vi går vidare. Hör ni, berätta lite hur det är att studera på Brusaby. Det är roligt. Man får jobba med djuren dagarna in och dagarna ut. Och lite är det teori som nu alltid som behövs för att man ska kunna köta om djuren rätt. Så. Ja. Jag tänker när jag själv var där, så det som jag reagerade vid var ju det att normalt tänker jag att en skola, liksom, du går in genom en dörr och så är det klassrum och så här. Men här är det ju flera hundra hektar av mark bara. Det finns skog, det finns åkrar, det finns djur som sagt. Hur är det att studera på en sån plats? Avslappnande. Det är roligt att arbeta med djuren och man lär sig mycket bra när man gör det praktiska. Först så går man i klassrummet genom att vad man ska göra och sen så slipper du i ladugården då till exempel och gör det praktiskt så att du vet att så här är det som vi gick igenom i klassrummet. Precis. Hur är det liksom, hur ser en sån här praktisk dag ut när man studerar att arbeta med djur? Ja, det är nu. Börjar säkert på morgonen med att man måste ge mat åt djuren och så måste man städa och se till att alla mår bra. Precis. Man ska säkert tycka ganska mycket om djur för att vilja studera det här. Ja, och man ska vara beredd på att kunna göra vad som helst. Det är ju det. Är det här en sån sak, Ida, om jag tänker när vi har också träffat andra examenshandledare, är det annorlunda att vara examenshandledare vid Brusaby, tror du, än på de här andra ställena? Jag tror nog det, att det kan vara lite annorlunda. Jag tror att vi alla har ganska olika arbetsbilder var vi jobbar. Mm. Och jag tänker inom naturbruket så är vi väldigt beroende av väderlek. Mm. Just att vad kan man göra den dagen? Man kan få planera om att vad gör man. Vi har ofta sådana studerande som kan börja sin skoldag fast redan 6 på morgonen om man ska till ladugården och mjölka eller hästarna ska skötas. Så att det kan vara väldigt, väldigt varierande dagar. Och mycket är det ju utomhus. Precis. Det kan jag ju nämna också här direkt att där finns ju nog en matsal och det ser på många sätt ut också som en vanlig skola. Att det är inte bara nu så att man går ut och mjölkar kossor och rider på hästar och så vidare. Ida, du har ju också varit med om en lite sån här speciell grej om vi säger på det sättet. Du har varit ute på ett äventyr och precis kommit tillbaka. Kan du berätta lite om ditt utbyte? No, jag var i Norge i 2 veckor och det där tema var kosignaler. Så vi gick igen runt i Norge och så på vad heter det, mjölkgårdar med mjölkkor och lärde oss liksom skillnaden mellan finska och norska gårdar. Och så hade vi ju också 5 studerande från Nederländerna och 2 från Sverige. Så vi fick liksom höra hur det är från deras länder och jämföra sen där med. Precis. Jag tänker nu första frågan så jag måste direkt att du sa att tema var kosignaler. Ja. Ja, vad korthet, vad innebär det? No, hur kon beter sig, att den liksom gör den sina naturliga beteende och får den utföra det.
procent. Märkte du några stora skillnader när du jämför liksom, mellan olika länder? Och... Mellan Nederländerna och nordiska länderna var det stora eller en lite större skillnader. Mellan Norge, Sverige och Finland var det inte så hemskt stora, men ändå små skillnader. Precis. Tanja, du är ju som sagt då sakkunnig inom internationella frågor. Det jag funderar på är att måste man vara en sån här tiansälev så som Ida är för att kunna få åka på utbyte? Nej, det behöver man inte, utan vi vill ge alla studerande en möjlighet att åka utomlands. Så vi har bra med Erasmus Plus-finansiering för att kunna göra. Ida var lite specialstuderande för hon var inom ett utvecklingsprojekt som heter AMUV och därför var det också flera andra studerande från andra länder och de var då i skolan främst. Men oftast åker de på praktik och är på arbetsplatser när de åker utomlands. Så du menar att om jag sitter där hemma funderar på, eller hemma eller klassrummet, vad man nu ser på streamen, funderar på att hej, att det skulle kunna vara ganska roligt att åka på utbyte. Så jag har den möjligheten att jag kan komma. Absolut, det är bara att kontakta din examenshandledare och fundera på att när är lämpligt tillfälle och efter det så kontaktar då examensstuderande och studerande våra internationella kontaktpersoner som hjälper en sen vidare. Och som sagt, de flesta har möjlighet att åka utomlands om man bara visar ett intresse för att göra det. Precis. Skulle du rekommendera att åka utomlands på utbyte? Jo, man lär sig mycket. Man lär sig om olika andra kulturer, man lär känna nya människor, få nya vänner och kontakter och engelskan, den blir mycket bättre. Om du inte har kunnat engelska så hemskt bra så som jag, så jag kan rekommendera att engelska blir mycket bra. Är det, om vi tänker ännu, eller jag säger så här, om jag förstår rätt så är det väl så att vi dessutom har nästa år, är det 140? Ja. Var det så? Ja. 140. Studeranden som mer eller mindre som kan åka utomlands på praktik om de så önskar. Det låter ju helt fantastiskt. Tusen tack Ida, Ida, Tanja för att ni har varit med. Och det börjar bli dags att avrunda den här sändningen, den här livestreamen. Jag vill tacka er tittare för att ni har varit med och kollat på det här. Och det som jag absolut vill säga är det att nu när ni har lite blivit intresserade, vi har nått den här målsättningen att ni är så här, wow, det här Axel, det skulle kunna vara en plats just för mig. Så då ska ni gå in på axel.fi och där finns sådana här vadfilmer som vi har filmat. Och de är otroligt, otroligt informativa och bra och berättar mera. Det är inte jag som håller på att yra där fram och tillbaka om de här olika yrkena och utbildningarna, utan där är det på riktigt människor som vet vad de håller på med och är super, super duktiga på det de gör. De ska ni gå in och kolla. Dessutom så kan jag nämna att det är bara att höra av sig. Ni har sett de här examenshandledarna här idag. Ni alla vet hur man använder Google. Ni alla vet hur man kommer in på axel.fi. Det är bara att gå in där, skicka ett mejl till rätt person, lite vem ni har tänkt kontakta. Skriv där, hej, jag skulle vilja komma på besök hit till Axel. Och då tar vi emot er med öppna armar. Ni ska ha en riktigt bra fortsättning på tisdagen. Ha en trevlig fortsättning på dagen. Tack ska ni ha.